utan insläppt mål i Allsvenskan. Chofodi vinner spelet mot Michael. Bra. Michael skarvar och får en ny möjlighet och skjuter mål. Sarah Michael gör 1-0 för Örebro. I den 12:e minuten. Fint inspel från Chukwudi. Michael får två möjligheter. Ja, det är ju Frane som kommer fel på den där. Bra inlägg av Chukwudi. Hon möter perfekt där Michael i första ytan. Det är inte jättelätt att försvara sig mot det här. Hon försöker skarva vidare direkt och har lite tur som får tillbaka den. Sarah Michael som fortsätter att göra mål. Sjätte målet den här säsongen i sin 9:e match. Försöker hit igenom Talonen. Talonen bak mot Michael. Duellen med Harder. Michael vinner den första. Så kliver Krantz dit så kommer Talonen med skottet i mål! Snyggt! Ja, bra jobbat av Michael två gånger om där. De tror nästan att de ska bli av med bollen och ändå fram den i en motlägg situation och Talonen iskall i det där läget. Vi pratade om Örebros anfallsduo inför matchen. Nu har både Michael och Talonen gjort mål. Den här gången efter att Michael jobbat fram den här bollen och tvingat fram ett motlägg som lite turligt hamnar hos Talonen. Men mottaget och avslutet håller hög klass från Talonen. Ja, det är iskallt. Hon tittar inte ens upp. Hon bara vet vad hon ska lägga den bort i stolpen där. Sanna Talonen gjort 5 mål i årets allsvenska. Örebro leder med 2-0. Ja, man kan inte klaga på effektiviteten när man tittar på det här Örebro-laget. De är oerhört skickliga där och tar tillvara på sina chanser.